6 Charlie Loko Sjöberg, 77 Kristoffer Rosberg och 44 Anders Persson som är då Gävles kaptener. I Västerås så har vi Martin Rosenholm, vi har Kevin Sundström, vi har Sebastian Gauthier och vi har nummer 76. Där, Niklas Andersson hade som kaptener i dagens match. Stansingen, det gör ju då att du får fördelen att välja om du vill ta emot eller sparka. Och när vi har lite vind idag och dessutom solen står som den gör så kan det ju vara av lite avgörande karaktär hur man väljer i det sammanhanget. Förutsättningarna i den här matchen är ju då att Västerås leder, du själv Nora, med Gävle Davis på andra plats. På vår säsongen så var ju Gävle ner till Västerås och där vann Västerås den tillställningen. Och där var placeringen i tabell. Och då så är valet gjort. Och det är då Gävle som väljer att sparka bollen. Och då kommer Västerås att... Och då är det ju så här att ett lag består av många delar. Vi har både en offensiv del, vi har en defensiv del och vi har dessutom någonting som heter special teams. Och då är det special teams-gänget som kliver in när man ska sparka. Vi har en speciell kille som kallas för kicker. Det är kicker då som sparkar iväg bollen. Och han vill att den ska komma så ofördelaktigt som möjligt för Västerås. För att de ska få returnera den så långt som möjligt. Och när han har sparkat iväg bollen, då kommer Gävle spelarna så fort som möjligt försöka ta sig till bollbäraren. Och Västerås-spelarna ska då se till att Gävles killar inte kommer åt bollbäraren. Det är där bollbäraren avancerar upp i banan och där bollen sen blir död. Där startar då Västerås sitt första försök. Och man ska då har man 4 försök på sig. Jag tar 10 yards och tar man 10 yards så får man 4 nya. För er som inte har varit här tidigare så ska jag försöka förklara den här tillställningen så mycket det går. Så att ni förstår vad som händer på banan. Nu är det som sagt dags för kickoff. Det är Gävles nummer 24, Joakim Hagelin som är kicker. Det där är ett avancemang här utav intensiva del för att försöka hitta Västerås att ta de där 10 också. Kom igen nu! Det var ett litet trick play här utav Västerås. Det var att försöka gå 12 yards. Man ska gå ungefär 12 yards. 4 stopp på honom. Det var ett bra spel utav Västerås där som de tog mycket år. Så de ska ha första försök, första 10. Så då får Västerås backa och spela sitt andra igen. Defense!
igen, springspel, eller ursäkta, passspel. Och avancerade upp en 7 yards på det ungefär. Så vi har 6 yards att gå, vi spelar till det försöket 6 yards att gå. Första kvarten, vi har 7.55 och det står där inne i så kallade red zone, spelar första försöket, first and goal. Västerås defense då stoppa Gävle Sandberg. Springspel, men Västerås tajtar ihop i boxen och det är ganska så tajt där nere. Vi ska se hur jävla då väljer att hantera det. Och det är riktigt nära där och det är Gävles 81. Gävles spelar sig tredje. Det är ett försök och man har 10 yards till fjöring. Thank you.
Vi har en incompletion pass där. Har en hand med i spelet, så att det är ett misslyckat pass. Och det är stråspelare, andra och tio. Kevin Holland, och den här gången så har passningsmottagaren 3 och 5. Försöker vi slå oss igen att passa ut mot hörnet av spelplanen där det förväntas finnas en spelare, men den går tyvärr för högen. Det är Marcus Hedström.
Astro Järves quarterback. Vad är det som går fram till? Det första tio. Där läser Västerås ungdom. Då passar nästan mot väg upp till Sixlund. Ungefär. 14 yards att gå för fyra in. Där har vi en spott där som ger fyra nya försök. Igen med bollen och vi har... Det är bara jättekort skål till fyra nya. Joel har lagt sig igen. Och det är då Gervi som ska spela sitt tredje försök och det är kort kvar till fyra nya. Och där får vi då en snap från Gävle center som går väldigt högt. Och då vill man nog få iväg bollen så långt som någonsin går. Och då finns det ett alternativ som heter pant. Pant på bollen och då sparkar man iväg den så långt man någonsin kan. Vi har en flagga på spelet där, så att det är ett 50-års bestraff på det spelet. Så att när Gävle pantar bort bollen så ska det läggas ytterligare då 15 yard där Västerås får starta med bollen i det läget. Då håller Västerås spegeln 8-0 i höjden. Ja, där försöker man då nå. Quarterback, han går ut och söker en mottagare men han hittar ingen. Och då. Och där
har vi ett omvänt livtag med nummer 77, Kristoffer Osberg i Gävle. Ja, vi har en time-out den här gången. Vi ska få lite musik så får grabbarna snacka igen om de ska pissa. Ja, där är det dags igen. Västerås ska spela sitt fjärde försök. Det är så att vi har lite medvind här att spela sitt första försök. I det här fallet så var det ett onödigt våld. Det finns ingen anledning att ha den här sporten tillräckligt våldsam. Och det blir straffet om 15 yard. Så bollen går över till Västerås och dessutom så får man 15 yard på det. Men så startar man på egen 35 ungefär för det första 10. Thank you.
söker man en passningsmottagare, Mattias Gauthier. Där har vi då en snapp som går väldigt lågt. En jävles snapp gick väldigt högt. Förra gången så gick den här väldigt lågt. Och då gäller det att snabbt som möjligt lägga sig på bollen för att inte någon motståndare ska ha 15 år så att gå. Så det är det. Gävles Jonas Hansson. Det är fler Gävle som kan springa med boll. Det var nummer 11, Marcus Edström den här gången. En flagga vi har på det spelet. Bara den försvårande delen att göra. Så därför bestraffas det med 10 års. Det skulle vara första försöket och det Gävle har 20 års på för mig att gå. Marcus tillbaka då ungefär. Italienska ser jag. Ja, där läste nog Västerås defense vad som skulle hända med bollen i det läget. Vi har 3.54 kvar utav den första halvleken. Andra kvarten. Gävle spelar ett andra försök, andra och tio. Yeah.
gärna få oss en timeout. Det är 21 kvar den här gången. Försöker ha en dryck 9 yards i K-förtöringen. Det här var nog en av de snyggaste catcherna jag har sett den här säsongen. Nummer 81, Simon Sundlöv presenterar sig där. Det var en fast yard ungefär. Och då har vi då 6 yards att gå istället för den här en yard. Det var inte en interception där. Vi såg inte riktigt vad som hände, men tydligen så tappade Stråskaren bollen. Ja, där svårt med passningarna. Att hitta riktning på dem när man dessutom har Strås. Skålsoffen som inne. Vi har 1-12 kvar utav den första halvleken, den andra kvarten. Och Västerås då ska spela sitt första försök. Går på egen 26a. Och har 10 år sedan. Det var ett pass som gick fram. Det var 83 i Gävle. Johansson 47, 46 sekunder. Klockan går. Jag ser då vad Västerås kan hitta på i detta. Stressar. Västerås quarterback så att han får iväg en passning som inte är så. Västerås spelar sitt tredje försök. Tredje och 6,7 yards är det här då. Den står korrekt ifrån där bollskotten är. Där försöker man
trick play där man har en fake reverse där. Sen så får kommer en reverse. Goya. Det är 22 sekunder kvar ut i halvleken. Stängningen är 0-7 till Västerås. Det är en passning som är på väg mot nummer 5 i Västerås, Marlon Escobar, samtidigt. Så ska det jävla sitt första försök. 10 år, 50 sekunder kvar. Ja, det är svårt när man ska hitta en passningsmottagare där. Försöksförlust. Att Oskar botar ut sidled och det frigör flera bollmottagare i en zon. Och det är extra poängs försök. Fy fan vad snyggt. Helt jävla underbart. En Västerås-spelare som... Ja. Jag väljer att vara tyst. Han kan ju alltså förstöra en spelare totalt genom att göra det sådär. Oh,
skott till Simon Sundgren som tar emot bollen där och... Bestraffning på det. Skrande försök och nu har vi 15 av dem. Drygt. Och det är Gävles quarterback Oskar Söderberg då som fejkar dubbla överlämningar och sen det är drygt. Precis 20 i avlinjen startar Västerås sitt första försök. Misslyckat passningsförsök från... Thank you.
Västerås som spelar första försök och har nu 20 yards att gå för 4-9. Ett passningsförsök. Har man alltså att det inte blir en passningsförtagning. Och spelar tredje försök. Det går. Västerås. Då har extra poängs försök. Och ställningen då 13-8 till Västerås fördel och vi har extra poängs försök. Vi
då har misslyckat ett förpoängsförsök från Västerås. Man försöker att springa upp där i mitten. Nu har bollen att passera. Nu får man sitta med sig själv. Vi ser här hur Gävle väljer att spela sin offensiva del. Läget som är under, grunden är med 5-1. Det här är då minst en touchdown för att kunna knäppa in här. Vi ska se hur man förvaltar de här känslan man får nu. Försöker att springa ut i mitten och i det läget så andra försök. Misslyckat extra poängsförsök där från Västerås sida och Gå! Ner Torsson!
Ja, det är bra sprunget utav nummer 87, Viktor Koresson där. När han får en sån svår boll att behandla. Den går över honom, han får plocka upp den och ändå lyckas han ta sig upp till mitten på spelplanen. Det är riktigt duktigt gjort. Gävle börjar då spela första försök. Försöker springa upp den med bollen, men stoppas. Blockåda!
precis framför sin egen mål. Bollen direkt. Ja, då ska vi starta den fjärde båten här. Västerås ska då för att se hur den här situationen har befinner sig i. Väldigt nära sin egen. En sån. Ja, det är en oförständig passning. Det är... på det spelet. Ja, som du kanske hörde då så var det då ett personligt regelbrott där på nummer 87. Det var ett hjälmtag. Och det är absolut inte tillåtet. Det kan bli väldigt svåra skador utav det. Så det ska man passa sig för. Så det straffas man väldigt hårt utav det också. Det är 15 års bestraff och en automatisk första om för det regelbrottet. Så det ska man inte göra. Det står att spela första tiden. Kristoffer Björklund som är där och slår passningen. Och... Tretton... Han tar bort sitt fjärde försök och Thank you.
här på spelet. Vi ska spela om det fjärde försöket då. Som gick hem, men när man skulle avancera upp då var mot en nummer tre och ska se hur det är och tippade bollen ur händerna på honom. Speciellt försök. Som
Det är inte riktigt vad som händer. Väldigt nära vid flera tillfällen och inte lyckats. Det blir det tungt. Då måste de markera dem. Speciellt när man är där nere. Va? Då har du ju två alternativ. Då kan du antingen passa eller så får du lättare att springa in. Ja, visst. Ja, men förlåt då! Där får vi någonting som heter touchback på en Västerås-spelare som tackas ner i egen zon. Ja, och ska sparka igång. Det är 3-32 kvar utav fjärde korten. Västerås ska sparka från sig bollen och Gävle ska ta emot. Vi ska se nu. Gävle får en chans igen att komma in i matchen. Ställningen är alltså 19-10. Gå lite damp nu då!
Tryck då! Nej! Tryck! Bra! Bra där! Mycket bra! Vi tackar spelarna, vi tackar publiken och på återseende.